Nu säger jag god morgon till Mona Brun från Kungälv. Ja, hej. Välkommen. Tack. Gillar du att lyssna på Marcus eller? Absolut. Ja. Det gör jag varje lördag. Ja, vad bra. Ja. Och nu fick jag göra det live också. Ja, jätteroligt. Ja. Du, Kungälv utanför Göteborg, du kör skolbuss. Ja, jag kör skolbuss. Viktigt jobb. Ja, verkligen. Ja, sköter sig cyklisterna och bilförarna på vägen när skolbussen kommer? Ja, det tycker jag. I det stora hela gör de det. Ja, det är bra. Ja. Får tuta annars. Ja. Du, nu ska du skrapa och vad vill du börja med? År. År? Ja, tack. Spännande. Ja. Hur känns det då? Är du nervös? Jo, det känns jättebra. Ja, du lite ser nervös. Ja, det ska det nog vara. Ja, det ska det nog vara. Men jag fattar båda mina tummar. Ja. Så kör vi. Ja. Mona Brun från Kungälv. Varsågod. Tack så mycket. Då tar jag bara en här i höger. Ja. Och vi vet ju att du kan vinna 1,2 miljoner som minst. Ja. Då kör vi. Ja. Det är bra att klara av det lägsta först, en tia där. Ja, just det. Spännande. 15 år. 2 på 25, det är bra. Ja, det är jättebra. Kom igen nu då. Ja, men titta vad tidigt det blev, 3 på 10. Ja, det blev det. Ja, men ja. Du, då står vi kvar där vi började. Ja. Minst 1,2 miljoner, men det kan ju bli mycket mer än så, det ja, vet du. Ja, det kan det. Mona, andas in och ut, ta en kaffe och ja. Så ses vi om några minuter bara. Gör vi, tack. Och så skrapar vi resten då helt enkelt. Ja, just det. Jättebra. Hur mycket pengar kommer Mona Brun från Kungälv att skrapa fram? Ja, det ska vi få veta nu, Mona. 10 år vet vi att du har pengar i alla fall. Ja. Och det är väl bra, då är du kanske nybliven pensionär när de pengarna... Ja, ungefär. Men då, ja, det hunnit lägga undan lite sen dess kanske. Absolut. Du, för du kör skolbuss. Ja. Trivs du bra med jobbet? Jättebra. Ja. Men det måste vara kul att träffa kvittrande barn varenda morgon. Ja, det är det. Ja. Verkligen. När de är sura då? Säger du något då? Eller? Ja, det händer väl. Ja. Jag måste säga till dem lite. Men för det mesta är de glada. Ja. Ja, det tror jag det. Du, ska vi gå in på del 2 nu då? Ja. Då ska vi se hur mycket pengar det blir varje månad i 10 år. Ja. Ja, då håller jag mina tummar igen här då. Och så hoppas jag att Kungälvsborna gör det också. Ja. Så kör vi. Det gör vi. Tar jag en lott. Sådär. Du är duktig du. Du vänder upp den direkt mot kameran. Det var perfekt. 10 år och vi vet att du får minst 1,2 miljoner. Ja. Första raden har vi 100 000, 30 000 och 10 000. Ja. Fick vi 15 för, bara för dig också. 2 på 30. Det var ju någon riktig femetta förra helgen när inte jag jobbade. Ja, jag såg det. Ja. Då ska vi se. 2 på 100 000. Ja. Ja, men är det titta. Spännande? Men du, det blir, det ja, men titta! Det är 3 stycken 15 där, eller hur? Ja. Ja, men du, vad bra. Då hoppar vi upp ett snäpp. Ja, det gjorde 1,8 miljoner. Kanon. Ja, men gud, grattis. Vad bra. Tack så mycket. Det var inte så dumt, va? Det var jättebra. Ja. Ska du köpa en ny skolbuss eller vad ska du göra? Nej. Det blir present till min son som fyller 30 i oktober. Åh, vad härligt. Han får en fin present. Ja, och det ska vi ju inte avslöja än förstås. Nej, han får. Nej, nej, det blir vad det blir sen. Ja, vad roligt. Ja. Men du, njut av alla pengar och ha det fint. Och hälsa Kungälv. Kul att du kom. Tack så mycket. Tog en nyhetsmorgontittare dessutom. Ja, det gillar vi. Tack så mycket.